lite hjälp av de andra jurymedlemmarna. Har ni sett Tina och Daniel någonstans? Nej. Inte? Nej. Tina! Daniel! Här är ni! Hej! Titta! Hej! Hej! Ni är jättefina ju. Vad gör de? Då får jag också ha en hatt, tycker jag. Åh, ja. Vad fin! Polkabeta. Ja. Har ni sett här? Han är en polka. Ja, lite fint med fin du är. Ni ser ut som en sambaorkester. Jag ser ut som en, fåntratt. Men det är lugnt. Alltså, de är inte så pinsamma, men om det hade varit mina föräldrar, då hade det varit riktigt pinsamt.